Oh, I heard that. Speedrun. Easy. Ah. I heard that. Fucked up on the speedruns, man. I will. Oh, me with that poggers. Am I a petty criminal? I like the hamster all. I thought the first number is M4. Despite all odds, also. I will feed the time that, also this. Så är det att ta sån här. Men det tar ni. Ah, poggers. Se där. Jag fick ner mig. Du vet. Ja, det var för den speedrun. Jag får åtta en bonus. Codings. Han kan inte. Det här får vara kanske konstiga orsor till oss. Jeg er stolt, tror jeg, til det. Ja, jeg har hørt.